och dra igång detta seminarium. Staten fortsätter göda bankerna. Dags för en ny ekonomisk politik? Frågetecken. Och lite kort, bara vi som arrangerar det här. Vi kommer från Positiva pengar. Vi är en ideell organisation som är partipolitiskt obunden. Vi samarbetar med alla tänkbara organisationer från höger till vänsterpolitiken som vill vara med och jobba för ett demokratiskt, hållbart och rättvist penningsystem. Och vad det här med ett penningsystem är kommer vi komma in på mer under det här seminariet. Vi sysslar med, och nu kommer in ännu mer folk här, helt överfullt seminarierum. Det är ju superroligt att så många vill komma. Men vi sysslar med allt från forskning om dagens penningsystem. Vi gör kurser, utbildningsverksamhet. Skapa utbildningsmaterial. Håll dörren öppen för det behöver vi komma in syre här bara. Så vi kan sätta in den här spärren där. Så. Annars kommer folk förgås här inne. Och så sysslar vi också med opinionsbildning. Vi skriver debattartiklar av olika slag. Och försöker att påverka i de här frågorna. Vi är också del av ett internationellt nätverk som heter International Movement for Monetary Reform. Som finns i ungefär 30 olika länder. Bakgrunden till det här seminariet, det tar lite sin utgångspunkt i en debattartikel som vi skrev några stycken. Den finns här om man är intresserad. Den heter Stoppa miljardflödet till bankerna. Där tar vi upp det här problemet med en stor del av de här vinsterna, eller en ansenlig del av dem kommer faktiskt från våra skattepengar. Det är pengar vi betalat in i skatt som regeringen har överfört till Riksbanken och som Riksbanken kan man säga i sin tur överfört genom räntebetalningar till de privata bankerna. Och det är ganska problematiskt tycker jag. Upplägget för det här seminariet. Jag tänkte vi skulle börja med att kolla lite på bankernas vinster. Hur stora de är, bara försöka förstå det här. Sen tänkte jag att vi ska gräva lite bakåt och fundera över men vad finns det då för underliggande orsaker egentligen till att bankerna kan göra så här stora vinster. Och där tänkte jag att vi ska försöka zooma ut lite i diskussionen och fundera över hela den ekonomiska politiken. Både finanspolitik, vi har penningpolitik och så har vi systemet för kreditgivning, hur man gör för att trycka ut nya pengar i systemet. För alla de här olika delarna på makroekonomiska plan, de samverkar, de är del av en helhet som också varit med och bidragit till bankernas stora vinster och som också har en rad andra konsekvenser som man sällan tänker på. Sen tänkte jag att vi i en sista del ska fundera över hur kan man lösa det här? Är det dags för en ny ekonomisk politik? På vilka typer av reformer och ändringar kan man göra? Både små sådana och större sådana. För att försöka få till en så bra balans som möjligt i systemet. Så att det blir rättvist, hållbart och banksystemet bidrar och gör samhällsnytta. Så låt oss starta med det här med storbankernas vinster. Förra året, 2024 och även 2023 så gjorde bankerna 200 miljarder i vinst per år. Och det är ju ganska mycket pengar. Om man vill ställa det här i proportion till någonting så kan vi ju kolla på statens budget. Kan vi se att utgiftsområden som studiestöd, här har vi 29 miljarder. Utbildning och universitetsforskning la man 98 miljarder på. Det är ju alla landets universitet och anställda och så vidare. Kultur, medier och trossamfund har man 17 miljarder på. Klimat, miljö, natur, näringsliv, energi, integration, jämställdhet, bla bla bla, migration med mera. Om man summerar de här utgiftsposterna i budgeten så blir det 200 miljarder. Och det här var ju bankernas intäkter före de betalade skatt. Sen efter skatt betalar de ungefär 40 miljarder i skatt. För att diskutera de här frågorna idag med oss har vi bjudit in professor Lars Calmfors. Varmt välkommen hit. Och tanken med det här seminariet är att vi har haft en rad seminarier nu under veckan där vi har haft massor med politiker och förespråkare från näringslivet och
akademi och civilsamhälle med ganska stora paneler. Och då blir det ju, man hinner liksom lite ytligt skrapa på ytan i den här ämnena. Man hinner liksom inte riktigt grotta ner sig i dem. Så tanken här är lite att vi ska försöka ha en dialog och fundera lite mer på djupet över dagens penningsystem och hur det fungerar. Jag tänker att vi ska också försöka vara pedagogiska. Nu när vi har så stor publik här idag, så ska vi försöka se till så att det verkligen går att hänga med. Så att vi förklarar de här koncepten och grejerna som vi diskuterar. Så det inte blir en alltför nördig nationalekonomisk diskussion. Och det är ju kan ju bli en utmaning. Vi ska göra vårt bästa, tänker jag. Men ja, du är välkommen upp. Här, Lars. Jag ska se vad du vill. Kanske vill stå här. Någonting sånt. Jag tänkte börja med, vill du kommentera eller säga någonting just om vinstnivån och bankernas vinst de senaste åren och hur det här har utvecklats och så? Vad du har några synpunkter? Ja, men det kan jag göra. Det är ju mycket pengar, 200 miljarder. Frågan är ju då, ska man se det som övervinster eller inte? Då måste man ju sätta det i relation till någonting. Du satte det i relation då till statsbudgeten. Kristoffer Röstadius i DN som skriver här fakta i frågan som jag brukar ge synpunkter på. Jag är delvis ansvarig för vad han skriver. Han försökte titta på det där och kommer fram då till att bankerna har faktiskt inte högre avkastning på sitt eget kapital än andra storbolag i Sverige. Däremot har de högre avkastning än i andra länder. Och tittar man på aktievinster, alltså om man köpt aktier i bankerna, så har man inte gjort större, så att säga, det har inte varit större värdestegring och mer utdelningar än för andra bolag. Men det är inte så enkelt heller, därför att en del av de pengar som bankerna tjänar blir inte vinster, utan en hel del går ju väldigt generös ersättning till bankledningarna och bankanställda. Och sen kan man, och så att ni har diskuterat det då, man kan ju hävda då att kanske bankerna egentligen borde göra mindre vinster än i andra delar av näringslivet. Därför att de har ju en statlig garanti de facto för att inte gå omkull. Norfolk kunde man låta gå omkull, men man kan inte låta bankerna gå omkull, utan det blir väldigt stora konsekvenser av det. Nu har man försökt, så att säga, man har ju infört ny lagstiftning i hela EU då, att om en bank får problem så är det i första hand, ska staten inte gå in med pengar, utan det är i första hand då aktieägarna som ska förlora sina pengar, och sen i andra hand stora fordringsägare, alltså inte småsparare. Och avgifter till insättningsgaranti och till den så kallade resolutionsfonden som också ska gå in om en bank och får ett problem. De är ju satta utifrån någon form av riskbedömning. Så jag tycker man ska nyansera bilden lite där. Sen antar att jag kanske har föregripit nästan det andra punkter. Sen är det ju så att det blev en väldigt obalans där. Riksbanken kommer att göra stora förluster. Och kanske inte borde ha varit bankernas. Och det berodde ju på att under ett antal år då så förde Riksbanken en politik där man köpte statspapper och andra värdepapper i stor utsträckning för bankerna för att pressa ner de långa räntorna, få upp inflationen och stimulera konjunkturen. Och det där var kanske inte så lyckat, därför att det man köpte för de pengarna hamnade i slutändan på affärsbankernas konton i Riksbanken. Och sen satt Riksbanken där med de här värdepapperna som hade då låg avkastning. Och sen
kom ju inflationskrisen och då höjde man styrräntan. Och styrräntan är ju prissatt ränta som affärsbankerna bokar sin innehåll i Riksbanken. Och det betyder ju förstås då att Riksbanken kommer att göra stora förluster. Och det var inte bra, så att säga. Men det kanske vill säga. Ja, det finns mycket att säga om det. Jag tänkte bara på den, ja, du får gärna stå för om du vill. Vi kan samtala lite här. Det här med bankernas vinster, visst de är ju, om man kollar på procent i förhållande till eget kapital och så är de ju inte större än andra företag på marknaden. Men om man kollar på bankernas bolåneverksamhet, där har de väldigt höga marginaler. Det kan vara uppåt 20-30% avkastning som är på eget kapital. Och det är ju väldigt mycket högre än när det gäller andra företag. Och sen är det en viktig sak man ska komma ihåg där också, att bankernas avkastning som vi ser det är ju mer eller mindre riskfri. Alltså i vanliga fall så vanliga företag behöver ju ta en ganska stor risk när de är investering. Saker kan hända och de kan göra förluster. Det finns viss risk i bankverksamhet också. Men på grund av alla statliga subventioner och garantier som bankerna har så är bankernas vinster inte, då kan man argumentera för att de inte är motiverade. De har inte tagit tillräckligt stor risk för att förtjäna de här vinsterna. Och sen kommer det också det här med absolutbeloppet. Det är ju det är ett ganska stort belopp totalt sett. Och som du var inne på där också med att de tar också ut mycket i bonusar och i löner och sånt här. Sen kan man ju, om man vill vara lite retsam här, så kan man ju påpeka att det har ju kommit ut vissa studier på korrelation mellan IQ och lön i olika sektorer. Och generellt sett så finns det ett sån korrelation. Man kan ju alltid vara kritisk till sådana IQ-studier, man ska ta dem med en nypa salt. Men just i finanssektorn och bankbranschen så gäller inte det här sambandet. Så där tjänar man betydligt mycket mer i proportion till IQ-nivå. Men man ska ta det med en nypa salt. Men det skulle ju kunna bero på då statliga subventioner och garantier och annat som gör att man får liksom mycket mer pengar in här än vad man egentligen förtjänar på något sätt med tanke på arbetsinsatsen. Jag kan ju lägga till där att jag har ju många liksom akademiska kollegor där vi började samtidigt. Varav många som jag har blivit kvar i den akademiska världen och många har gått till bankerna. Och jag kan inte citera det, men det är väl inte mitt intryck att de som gick i bankerna var de smartaste. Så kan det vara. Så där kan jag vara lite över det här. Ja. Men sprit helst inte. Det är jag kan ju inte förbjuda någon. Ja, men jag tänker vi ska hoppa vidare lite till... Nej, men det här med risken som bankerna tar. Jag var inne på det. Man har verkligen försökt öka riskerna. Så att de är större nu. Och meningen är ju då att det är aktieägarna som i första hand ska få smällen. Men samtidigt så finns det ju en osäkerhet om det verkligen blir i ett skarpt läge. Så de här nya systemen är aldrig testade egentligen i ett skarpt läge. Annat än i en och annan småbank. Men det är aldrig testat egentligen en stor bankkris. Men intentionerna är goda. Ja, vi vet inte. Intentionerna, det är de här resolutionsreglerna som har kommit då. De syftar till att det är faktiskt bankens aktieägare då som man tänker sig ska få gå in och ta smällen om det går dåligt för en bank. Men sen har vi sett då runt om i Europa när det hänt saker med banker och runt om i världen, då har man satt de här resolutionsregelverken åt sidan och faktiskt inte tillämpat dem i skarpt läge. Och det här har ju gjort att det fortfarande finns en förväntan från bankerna att de här resolutionsreglerna, men det är väl lite sisådär med dem. Visst, de finns där, men vi förväntar oss ändå att vi blir rättade i en krissituation. Så de här implicita garantierna som bankerna har kan man ju fortfarande argumentera för att de kvarstår. För vi har ändå inte lyckats bevisa att vi har hittat ett fungerande sätt att göra det här på. Jag förklara vad resolution är. Ja, det är... Alltså, det är ett begrepp för att när en bank i princip håller på att gå omkull, då ska man ta hand om den banken och antingen på ett eller annat sätt man ska hålla verksamheten igång så att småsparare inte förlorar på det. Och antingen ska man under ordnade former då stänga ner banken, eller också ska man lita så att säga nytt kapital. Antingen då genom att aktieägarna får förlora sitt och sen kanske då
stora fordringsägare, det kan ju vara andra banker, det kan vara finansiella företag, att deras lån omvandlas till aktiekapital. Så det är så att säga innebörden av begreppet resolution som inte är det tillhör inte allmänt språkbruk. Nej, men jag tänkte för att fortsätta gräva lite djupare i de här frågorna så tänkte jag bara presentera som ett övergripande tankesätt med det system som vi har idag. Penningsystemet bara från fågelperspektiv. Om vi får känna mer bekväm att vara här på det dagen. Ja, alltså vad är ett penningsystem egentligen? Det handlar ju om vad har vi för betalningsmedel? Vad är det för någonting vi betalar varandra med? Det är en sån fråga. Och idag så betalar vi varandra med bankernas skuldpengar. Bankkredit kanske ni har hört som begrepp. Och det är egentligen ett löfte från banken till er om att betala ut kontanter när ni går till bankomaten och vill ta ut kontanter. Men sen har ju banken inte så här mycket kontanter eller statliga pengar på lager. Så det innebär att de säger att 5% av er gick samtidigt, av Sveriges befolkning gick samtidigt och försökte ta ut kontanter. Ja, då skulle det finnas risk att det var en bankrusning. Banken skulle inte kunna skaffa fram de här pengarna. Och ja, det skulle finnas risk då att de gick i konkurs. Vi kommer in på mer bitar där. Sen, så vad man använder som betalning. Genom historien har det ju funnits allt möjligt. Man har ju använt sedlar, mynt, snäckskal. Det är sådana möjliga typer av betalningsmedel man kan tänka sig. Men idag är det alltså privata skulder som är vårt betalningsmedel. Det är det vi betalar med. Privata bankers skulder till oss. Det är betalningsmedel. Sen har vi frågan om hur mycket pengar ska ges ut. Och idag så ökar penningmängden ungefär 8,8% per år. Har gjort det på ett ungefär senaste 30 åren. Det är en ganska hög ökningstakt som penningmängden växer. Som vi ser det så hänger det här ihop med att bankerna har ju incitament att skapa och låna ut så mycket pengar som möjligt. Som ett vinstdrivande företag. Och när man har gett dem makten att expandera penningmängden så vill de få låna ut så mycket som möjligt. För då får de mer i ränteintäkter. Och här kan man ju tänka sig olika sätt att organisera det här på. Ska privata banker bestämma det här i samverkan med marknaden? Ska Riksbanken bestämma det här? Ska det vara någon automatisk regel? Eller det finns alla möjliga sätt som man kan organisera det här. Hur mycket pengar. Sen har vi det här med distributionsmetod. Hur ska de nya pengarna distribueras ut i samhället? Och idag så är den metod som används skuldsättning. Någon går till banken och så tar man ett banklån. Det är så som penningmängden växer idag. Så betyder det att hela dagens penningmängd på ungefär 4 000 miljarder kronor. Det är penningmängden M1 som mäts av Statistiska centralbyrån. Den svarar mot en lika stor skuld. Vi har lånat 4 000 miljarder av bankerna. Så man kan se det som att vi betalar en hyra till bankerna för att penningmängden ska existera. Och sen har vi ju frågan då till vem? Vart går de nya pengarna någonstans? Så det här avgör ju vilka sektorer i samhället kommer blomstra och växa. Vilka sektorer får mindre finansiering och går det sämre för och kommer tyna bort. Och när pengar distribueras ut på det här sätt som de gör idag så kommer merparten av pengar till sånt som det drar för bankerna att låna ut till. Och det är ofta sektorer där man kan pantsätta tillgångar. Om du äger en fastighet, om du äger aktier eller tillgångar av olika slag som du kan sätta i pant och belåna. Då kan du låna pengar för att köpa nya. Eller så kan du låna pengar för att köpa en tillgång som du pantsätter så att säga för själva något. Så det här tenderar att göra att merparten av de nya pengarna dagens system har slussats ut till bostadsmarknaden, börsen, fastigheter, och sen påverkar vi har ju finanspolitiken påverkar ju här, har interaktion här också med till vem de nya pengarna handlar. Om staten tar lån och skuldsätter sig, då kan ju staten använda pengarna. Om privata sektorn tar lån är det då. Sen finns ju frågor om hur pengarna cirkulerar runt ut i systemet och det här kan man ju se som mer finanspolitiska frågor. Det här kan vi reglera med skatter och sånt. Och sen har vi slutligen frågan om hur pengarna kommer ur cirkulation igen och hur de förstörs. Och för att förstå
Alltså de viktiga institutionerna och regelverken som vi har i dagens penningsystem. Då har vi de här statliga subventionerna och garantierna till bankerna. Vi har en rad bankregleringar, Basel-regelverken. Sen har vi finanspolitiken och finanspolitiska ramverken. Sen har vi Riksbankens penningpolitik. Och det här tänker jag är väl de viktigaste pusselbitarna som kan vara intressant att fundera över hur de interagerar med varandra. Och nu har vi varit inne på, vi har ju börjat fundera på det här med bankernas de privilegier och subventioner som de har. Och Lars sa ju det med insättningsgarantin är ju en sån, det är ju ett löfte från staten att betala bankernas skulder för att bankerna inte kan betala dem själv. Och den betalar ju, som du sa, bankerna betalar ingen avgift till det här. Men det man kan säga om det är att den här avgiften täcker ju bara ungefär 1% av penningmängden. Så om bankerna skulle få problem och snabbt skaffa fram mer än 1% av sina insättningar så kan staten fortfarande behöva rygga in. Sen finns den här stabilitetsfonden. Här är det fortfarande 15 miljarder skattepengar som har lagts in som en grundplåt i den. Resten är inbetalt av bankerna i den. Men skulle det behövas mer för att hjälpa till vid en kris så är det staten som får betala. Tidigare så räknade ju Riksbanken fram kostnaden för den här implicita garantin. Det här löftet de förväntar sig att staten ska rädda dem om de får problem. Och kom fram till ungefär 26 miljarder till 30 miljarder i lite olika uträkningar. En annan sån här subvention som finns är ju det här med valutareserven på 425 miljarder. Då har Riksbanken lånat upp massa pengar som man har i en portfölj av olika internationella valutor för att snabbt kunna hjälpa till om banker och finansmarknader får problem. Där kostar det ungefär 0,5 till 1 miljard årligen i ränta för skattebetalarna. En annan subvention är ju att jag ser det här som en subvention att bankerna idag, de litar inte på sina egna pengar för att betala varandra. Så därför finns Riksbanken. Riksbanken tillhandahåller ett betalningssystem som heter Riks. Och tidigare har det här varit ett exklusivt betalningssystem som bara storbankerna har haft tillgång till. Nu har man börjat utvidga det här lite grann så att men det är fortfarande stora finansinstitut och så som har tillgång till det. Då kan de betala varandra med riskfria digitala centralbankspengar. Det är lite som en digital form av kontanter som inte har någon inneboende risk. Och sen har vi Riksbanken kan ge likviditetsstöd. Vi har i coronakrisen. Under coronakrisen så bidrog Riksbanken med 870 miljarder totalt sett i lån och köp av tillgångar av olika slag. 465 av de här miljarderna var att man köpte bankernas obligationer, sådana här säkerställda obligationer som de har givit ut. Och det här stöd är ju ett stöd till storbankerna. Primärt sett. Sen har vi räntan på likviditetsöverskott och nu kommer vi fram till den här diskussionen som vi också påbörjade med Lars förklarade redan under coronakrisen köpte bankerna Riksbanken en stor mängd obligationer och det gjorde att på affärsbankernas konton hos Riksbanken så har de fått väldigt mycket pengar. De har fått ungefär 1000 miljarder kronor har de haft i likviditetsöverskott som det heter. Det är pengar på sina konton hos Riksbanken. Och när styrräntan åkte upp till 4%, då var det räntebetalning på det här till bankerna. Så Riksbanken har alltså betalat ungefär 40 miljarder per år 2023 och 2024 till bankerna i ränta för de här 1000 miljarderna som de bara fått som en bieffekt liksom, av att Riksbanken har köpt obligationer och värdepapper så på marknaden. Det här kan man tycka är problematiskt. Väldigt problematiskt. Ja, men det här är ju... Jag tänkte bara, vill du kommentera lite mer med de här subventionerna och garantierna som finns? De är inte heller helt tagna ur luften utan de finns ju av ett liksom, syfte. Och vi ska förklara det här. Ja, men alltså, det var ju ett gott syfte det här. Alltså, inflationen var väldigt låg. Det är inte bra. Det är inte bra med hög inflation, det är inte bra när den är för låg heller. Och då ville ju Riksbanken stimulera ekonomin för att få upp inflationstakten till en rimlig nivå. Och det gjorde man ju först genom att sänka styrräntan.
Ja, ni vet ju efter man sänkte den först till 0 och sen så låg den under 0. Som man hade från 2014 till 2020 så hade vi negativ styrränta. Men sen ville man inte gå vidare med det, utan då sa man det att vi ska inte bara arbeta med styrräntan som styr de korta räntorna, utan vi ska också köpa värdepapper, statsobligationer och bankernas obligationer. Och när man gör det, då får man ju upp priset på dem. Och det är samma sak som att räntan på dem går ner. För den är ju liksom fixerad från början i förhållande till inköpsvärdet, inte till marknadsvärdet. Och det var då man slog in då på det här som man kallar för kvantitativa lättnader. Det var inte något unikt för Riksbanken, utan Riksbanken gjorde det faktiskt i mindre omfattning än Europeiska centralbanken och Federal Reserve, sett till så att säga, storleken på ekonomin. Och då blev det ju så, precis som du beskrev, att sen när de tvingades höja räntan för att få ner inflationen, då när det blev oväntat hög inflation, då kom Riksbanken att göra stora förluster. Alltså att det blev ju där 2022 80 miljarder i förlust. Samtidigt, å andra sidan av det då var ju att affärsbankerna gjorde vinster. Men man gjorde ju det här av ett gott syfte, men det finns många nackdelar med de här kvantitativa lättnaderna. En är ju just det här att det blev förluster. En annan att det i praktiken betydde var att om man ser Riksbanken och staten i övrigt som en enhet, som det ju egentligen är, så innebar det här att man helt enkelt förkortade löptiden på statens upplåning, och man köpte upp statsobligationerna så att staten hade inte längre de skulderna. Istället blev skulderna i Riksbanken, men de var så att säga overnight. Men det här är egentligen vilken löptid som staten ska ha på sin upplåning. Det är inte ett beslut som vi egentligen tycker att, och normalt inte ska ta Riksbanken, utan det ska väl tas i demokratiska former. Så det kan man ju se som ett problem. Sen köpte man mycket bostadsobligationer. Det innebar att man pressade ner räntan just på bostadsobligationer. Då kan man säga att det betyder att Riksbanken gav sig in och styrde till vad ska krediterna gå, och ska gå just till bostäder. Det brukar vi också säga att det ska ha politiska beslut om hur resurser ska fördelas i ekonomin. Men det kommer att tas då av Riksbanken. Dessutom så har vi ganska dålig kunskap om vad de här kvantitativa lättnaderna påverkar ekonomin i slutändan. Vi vet mycket mer om hur förändringar av styrräntan påverkar. Så att effekterna är så att säga ganska osäkra. Jag tror att det hade varit mycket bättre om man hade sänkt styrräntan mer, så att den hade blivit mer negativ. Det hade varit fullt möjligt. Det finns jag har ju själv stått och undervisat på det där, att man kan inte sänka räntan under 0. Men det kan man ju. Det är inte så att vi alla vill ha pengarna i madrassen istället, för det är ganska obekvämt. Så att vi är ju beredda att, även om det är viss negativ ränta, så lär vi ha pengarna kvar på banken. Vi vill inte ha dem hemma. Det blir för opraktiskt. Sen kan man också diskutera det här. Är det givet att bankerna ska ha ränta på all sin inlåning i Riksbanken? Det finns en internationell diskussion omkring det. Det finns många, och jag har själv föreslagit i en DN-kolumn, att man bör undanta eller skulle kunna undanta en stor del av den inlåningen från ränta. Nu har man gått ett litet steg i den riktningen. Så att, ett litet steg då, som vi ser. Ett relativt litet steg, men med lagstiftningen ska Riksbanken ha ett eget kapital på 60 miljarder kronor. Och nu är det nere i 20 miljarder kronor ungefär. Och då får de har rätt, de har ännu inte, systemet är ännu inte sjösatt. Men
40 miljarder där så att säga, skulle kunna undantas från ränta. Det är ett ganska litet steg. Man kunde tänka sig att göra betydligt mer. Och då skulle man fortfarande kunna styra penningpolitiken genom variationer av styrräntan, men då skulle det påverka så att säga, inlåningen mera på marginalen, inte på alltihopa. Så att du kommer sen att komma till den revolution som du vill göra av hela systemet. Ja, det finns rätt mycket som man kan göra utan att göra den där revolutionen. Det tror jag vi båda. Ja, det finns mycket som kan göras. Som vi ser det så rör det sig egentligen inte om någon revolution utan just små steg på de här olika områdena. Som det kommer vi komma in på. Ja, men som sagt, helt inom ramen egentligen för det system som vi har så skulle man kunna ha agerat på ett helt annat sätt. Och då hade fått andra konsekvenser som jag tror hade varit mycket bättre. Sen är det ytterligare en sak förstås att vi kan ju efterhand säga att Riksbanken och egentligen alla andra centralbanker stimulerade ekonomin för mycket efter pandemin. Man trodde att det skulle vara svårare att få igång ekonomin. Så man låg kvar med de här expansiva åtgärderna alldeles för länge. Och sen tvingades man höja räntan då väldigt mycket och enligt min mening så onödigt mycket så att man överreagerade då åt båda hållen. Men som alltid det är lätt att säga i efterhand. Vi kan ju komma in lite mer på det. Vad man kunde ha gjort då, Riksbanken. Jag hoppar framåt här. Tänkte ta upp det här med Riksbankens penningpolitik. För du antyder ju att man kanske kunde ha löst det här istället för genom räntan. Och att man hade sänkt räntan ännu mer. Men frågan är, hur effektivt hade det varit? Jag tänkte visa en graf här bara på korrelationen mellan styrräntan och inflationen. Och enligt teorin så ska det egentligen vara så då att om man höjer styrräntan då ska man ju bromsa så att det blir mindre inflation. Om man sänker styrräntan så ska inflationen som är den här svarta öka då. Så tanken är ju att de kanske ska vara åtminstone lite omvänt korrelerade, men samtidigt är det lite orättvist att säga så, för Riksbanken reagerar, alltså det som händer egentligen är att först inflationen ändrar sig. Ja, förlåt, här är det rör. Inflationen förändrar sig. Sen reagerar Riksbanken på det. Och så ändrar man styrräntan. Så om inflationen sjunker här så försöker man ju nu att sänka styrräntan för att få fart på inflationen. Men alltså om det här hade varit en väldigt effektiv styrmekanism. Ibland låter det ju som att men det här ska vara jätteeffektivt. Riksbanken styr hela ekonomin genom att ändra på räntan. Då hade man ju sett en omvänd korrelation här. Då hade det varit, vi sänker styrräntan och då så ökar inflationen. Men så är det ju inte. Liksom. Men är det här effektivt på något plan? Ja, om vi jämför då styrräntan och förmögenhetskvoten. Så förmögenhetskvoten här, det är summan av privata förmögenheterna dividerat med nationalinkomsten. Då kan vi se en väldigt tydlig sån här omvänd korrelation. Kan vi se att men här sänks styrräntan. Ja, då ökar förmögenheterna. Här höjs styrräntan och så sjunker förmögenheterna. Så penningpolitiken är ju tänkt att verka genom en rad olika transmissionsmekanismer. Och min poäng här var att de här transmissionsmekanismerna är inte särskilt effektiva. Det är en väldigt lång kedja med väldigt många saker som tänks hända. Och de mekanismer som framförallt varit effektiva, det är ju när det gäller växelkurser. Där man kunnat se, sänker man styrräntan massa så kan man underminera värdet på svenska kronan. Den transmissionsmekanismen funkar bra och det här med förmögenheterna funkar också bra. De rikaste blir rikare och förmögenheterna ökar när man sänker styrräntan. Och det här är inte riktigt det som man vill styra mot. Det man vill styra mot primärt är ju, man vill ju liksom påverka inflationen. Så vår kritik här är egentligen att styrräntan är ett ganska ineffektivt sätt att få fart på inflationen. Och det är väl det man har kunnat se under lång tid att räntan var ju nere i botten och man sänkte den till minusränta, men man fick ju ändå inte fart på hjulen i ekonomin. Och det var i den situationen som man tvingades att börja med de här kvantitativa lättnaderna. Så i den aspekten skulle jag kanske ändå då försvara kvantitativa lättnader som, har man systemet vi har idag så behövde man göra något radikalt annorlunda. Och då var det bra att sätta igång med kvantitativa lättnader. Men
Sen kan det finnas andra sätt man kan göra saker på grunden som vi förespråkar. Ja, du kanske vill kommentera något? Ja, nu måste jag protestera det här. Vad jag blir orolig över att vi är för överens här, det är inte bra. Ja, för det första där, man kan inte analysera effekterna av styrräntor på ekonomin bara genom att rita några diagram. Det är enkelt. Ja, det finns jättemycket forskning omkring det. Men grundproblemet är ju förstås att det är många saker som ändras samtidigt i ekonomin som man ska kontrollera för någonting annat. Alltså att det finns massvis med forskning som säger ungefär det att sänker man styrräntan med en procentenhet så påverkar det på ett par års sikt BNP med ungefär en halv procent. Och det är kanske finns 20-25 svenska sådana studier. Det finns ett stort antal studier för andra länder som ligger ungefär där. Sen är det som alltid att det finns förstås spridning. Som sagt, jag sa redan tidigare att jag tyckte man skulle ha sänkt räntan mer och gjort den mer negativ. Det som jag är överens om är för sig då det här att det finns ett samband där med skuldsättning och bostadspriser. Och det är ju förstås ett besvärande faktum. Det har ju varit en stor uppgång av bopriser och ökad skuldsättning egentligen i alla länder, men i så väldigt hög grad då i Sverige. Men egentligen inte Riksbankens fel eller centralbankernas fel, utan det brukar vi förklara med att det har varit en trend neråt världen över i realräntan, alltså skillnaden mellan nominell ränta och inflation, som hänger ihop med att egentligen är kreditmarknaderna integrerade. Det kan annars kalla om en världsmarknad. Då bestäms räntan egentligen, eller det vi kallar för den neutrala räntan, alltså den ränta som ger balans mellan utbud och efterfrågan, och enkelt uttryck, eller mellan sparande och investeringar. Det bestäms av balansen mellan sparande och investeringar. Och där har det varit så då att det har varit ett antal faktorer som egentligen hänger ihop med demografin. Vi lever längre och då sparar vi mer. För ojämnare inkomstfördelning av de som tjänar mer, de sparar mer. Lägre tillväxt, då behöver man inte heller spara lika mycket och så investerar man mindre. Och det där har drivit ner realräntorna så att säga världen över. De låg kanske i slutet av 1970-talet på 4% eller något sånt. Och sen var de nere när det var som lägst, att före pandemin och under pandemin är minus 1%. Nu har det gått upp lite grann då. Och jag vet inte riktigt vad som kommer att hända. Men det ligger ju bakom den här utvecklingen i väldigt hög grad. Ja, men det var en väldigt bra sak att ta upp, för jag tänkte ta upp vårt synsätt på det här då. Varför har räntorna sjunkit så mycket? Och en sak som vi tänker här är att privata banker, de har ju expanderat penningmängden väldigt snabbt under lång tid med 8,8% per år. Så den har ju vuxit väldigt fort. Men samtidigt så har det inte funnits lika mycket produktiva investeringsmöjligheter världen över. Och vad händer då om det kommer ut jättemycket pengar och det finns för få saker att investera de här i som är riktigt produktiva? Ja, då sjunker räntan där. Om väldigt många vill låna ut och det är för få som vill låna, ja då tvingas investerarna att acceptera lägre avkastning på sina pengar helt enkelt. Så det här är en mekanism som vi tänker oss då, att det hänger ihop med dagens penningsystem. Privata banker ges den här makten att skapa pengar. Sen finns det säkerligen många faktorer, fler faktorer som de som du nämnde här innan också, så spelar in ekvationen. Och det här med att räntenivån trycks ner mycket gör ju att risknivåerna ökar. Då ökar skuldsättningen och det här ökar ju risken för finansiella kriser och så. Men en till mekanism varför räntorna sjunkit så här mycket som man också kan fundera över är ju att privata skuldsättningen har ju ökat väldigt mycket under lång tid. Mycket snabbare än vad BNP har ökat. Och ska det här vara möjligt så måste räntorna åka neråt. Ska det vara möjligt?
annars så blir det omöjligt att klara av att fortsätta driva ekonomin framåt i hög takt genom ökad skuldsättning. Men ja, där har vi inga så lika tydliga kausala påståenden kring det. Men det man kan konstatera är att den här utvecklingen hade ju inte varit möjlig. Vi hade inte kunnat fortsätta skuldsättningstakten med så här hög takt som vi gjort om inte räntorna hade gått ner. Sen kan man diskutera hönan och ägget här. Men du kanske vill kommentera någonting av denna mekanism också? Ja, men det hänger ihop också med statlig skuldsättning. Att vi ser ju nu att räntor går upp, till exempel i USA väldigt kraftigt och även en del euroländer. Och det är ju därför att staten börjar låna väldigt mycket mer. USA är ju befinner sig i en helt orimlig situation med budgetunderskott på 6% av BNP. Och de har en skuldkvot, alltså staten, federala skulden är ungefär 100% av BNP. Med oförändrad politik så skulle den om 5-10 år komma upp kanske till 115%. Men med det Trump håller på med så är det ju liksom att stiga eller väldigt mycket mer. Så det är ju då en efterfrågan där på lån från statens sida. Och i Europa då så ser vi nu ska det finansieras då ökade försvarsutgifter genom i första hand lån. Och det kommer ju att tendera att driva upp räntorna. Både för balansen mellan sparande och investeringar, att den ändras. Men också därför att det finns en rädsla som inte är helt obefogad faktiskt. Så att utvecklingen i USA är till exempel ohållbar. Alltså att de kan hamna i ett läge med statsskuldkris ungefär då som Grekland, de har en bit bort, den sägs som Spanien gjorde i Irland och så vidare. Så det kommer att dra faktiskt nu under överskådlig tid mot lite högre räntor. Det behöver inte hända i samma utsträckning i Sverige, för vi har ju en helt annan statsskuldssituation. Har USA 100% av BNP i statlig skuldkvot och många EU-länder ligger över 100% och vi ligger på drygt 30%. Så att här finns ju, för Sverige finns ingen rädsla för att vi ska gå i statsbankrutt. Det är liksom väldigt avlägset. Ja, men det var också ett bra ämne, för min nästa slide handlade just om det här med statsskulden och interaktionen med finanspolitiken. Ja, det gör det. Det är ju jättebra. Men för att få in nya pengar i ekonomin så måste någon skuldsätta sig och betala ränta till privata banker. Och vem skuldsätter sig då? Då kan ju hushåll skuldsätta sig, eller så kan staten skuldsätta sig för att det ska komma ut nya pengar. Och om staten går med överskott under den tid, vad händer då? Ja, då dras pengar in från realekonomin med skatten och så betalar man av på statsskulden. Det här leder till ett lägre inflationstryck och leder till att Riksbanken det blir ett lägre inflationstryck. Så det vi kunnat se under lång tid, sedan 2010-talet, ungefär 2000-talet och framåt, så har ju inflationen varit extra svårt för centralbanken att få fart på inflationen. Och de har ju behövt kompensera då genom att sänka räntan och börja med kvantitativa lättnader. Det är intressant här är bara interaktionen. Det hänger ihop så här. Vad gör staten för någonting? Om staten sparar väldigt mycket, kommer överskott och betalar av på statsskulden. Ja, då kommer det ut mindre pengar i omlopp och vi får ett lägre inflationstryck. Och då måste Riksbanken kompensera här och försöka få fart på inflationen. Men vår kritik här är att det här är inte särskilt effektivt sätt att få fart på inflationen. Riksbankens verktyg, styrräntan här, det är ganska trubbigt. Så när man försöker sänka den, och då pressar bankerna primärt ut mer pengar till börsen och bostadsmarknaden, så trissar priserna upp där. Det är inte särskilt ändamålsenligt. Så här hade det ju varit betydligt bättre, kan man väl säga, om staten hade under den här perioden skuldsatt sig mer och tagit större lån. Och då hade vi fått större statsskuld och lägre privat skuldsättning. Och lägre risk för finanskriser och lägre bostadspriser. Och dessutom kunde ju staten investera i infrastruktur och positiva saker som behövs för att bygga ett bättre samhälle här.
Sen är också en mekanism att bankerna skapar jag hoppar den där. Vi tar den här sista här med brist på säkra statsobligationer att investera i också. Om statsskulden är alldeles för låg så kan det bli problem då att marknaden vill hitta säkra sätt att investera sina pengar. Stora företag kan ha behov av att ha en viss andel av sina pengar i likvid form, i kassaform som de kan använda snabbt. Och där är det väldigt viktigt då att det finns statsobligationer och annat som de kan investera i. Har vi inte det så får de investera i mer riskabla tillgångar. Så kanske priserna på dem drivs upp och det blir lite högre risk i systemet. Många politiker som sossarna har ju under lång tid skryter med att vi har så himla låg statsskuld och det här är superbra i Sverige. Men här kan man ju fråga sig om hur låg som helst kanske inte är positivt. Vill du kommentera någonting på de här bitarna? Ja, nej men det är många ekonomer som har argumenterat för att det har fört en för stram finanspolitik. Vi har haft det här överskottsmålet, staten ska gå, eller hela offentlig sektor ska gå med ett överskott på 1/3% av BNP. Och så har vi haft en diskussion då att vi ser stora investeringsbehov framför oss. Gör en omställning, energisystem, transportinfrastruktur, kommunala vatten- och avloppssystem. Låter tråkigt, det är faktiskt ett stort problem att de investeringarna är eftersatta. Så att många ekonomer, inklusive jag själv, har argumenterat för att staten eller offentlig sektor borde gå med underskott. Det tyckte politikerna var jättedumt, så de kom överens om att det skulle vara ett balansmål. Men underskott var farligt, det kom de överens om i november förra året. Det som då var liksom jättedumt enligt dem, det blev plötsligt högsta visdom 3 månader senare. När man kom överens då om att vi ska låna till försvarsutgifter eller ökade försvarsutgifter. Så att nu kommer det att bli underskott under åren framöver. Fast man vill inte säga det. Man säger att det är balans. Men man säger att vi lägger det här utanför den vanliga budgeten. Men i princip så är det ju underskott som det går. Sen blir logiken lite konstigt då att vi ska låna till det som egentligen är permanent högre försvarsutgifter. Som man egentligen inte ska låna till. Den är ju stor. Så man säger att på något, det är inte bra att det blir oklarheter och vilka regler som gäller. Men de närmaste åren blir de facto så blir det underskott av ungefär rimlig storleksordning. Ja, tiden börjar att närma sig slutet här också. Och jag tänkte också att vi ska komma in en kortis på att diskutera våra idéer. Hur kan man göra en bättre avvägning mellan de här olika komponenterna i systemet för att få det mer rättvist och demokratiskt och hållbart. Och bara för att nu hann vi inte komma in på bankregleringarna, Basel-reglerna här. Men det är också en stor komponent i hela. Som vi ser det, summan av statliga subventioner och garantier till bankerna. Sen har vi Basel-reglerna som försöker på mikroplanet korrekt risksätta allting som bankerna ska lova ut till. Det här är supersvårt att konstruera bra sådana här regelverk. Det är upp till 50 000 sidor med olika föreskrifter och grejer som man måste förhålla sig till. Och de här reglerna har olika negativa sidoeffekter. Som att det kan strypa åt bankernas utlåning till samhällsnyttiga saker, till produktiva grejer. Och det kan göra att bankerna fokuserar på sånt som är så säkert som möjligt på pappret då, som lånar ut till bostäder och annat. Sen har vi finanspolitiken och ramverken här som jag skulle säga under lång tid har bidragit till att det var för låg statsskuld, för låga statliga investeringar. Här har bidragit till att pressa ner att Riksbanken tvingas kompensera med penningpolitiken och pressa ner räntorna ytterligare så att bankerna trycker ut ännu mer pengar till börsen och bostadsmarknaden. Alltså summan av det här skulle jag vilja säga, om man ska sammanfatta vad det leder till, det är det här som förklarar att penningmängden har kunnat växa så här fort, som 8,8% årligen. Och den här snedfördelningen, att så mycket nya pengar har gått till finansmarknaden på olika sätt och så lite har gått till realekonomin. Och om man ska fundera över det här med, nu kommer de här upp lite fel. Hur kan vi organisera det här systemet bättre? Så vi i Positiva Pengar, vi föreslår egentligen ingen revolution, utan man skulle kunna göra en gradvis
övergång till ett mer hållbart, rättvist och demokratiskt system. Och det är genom att, om vi kollar på hela den ekonomiska politiken här, de här olika områdena, så kan man gå små steg på varje område här. Första grejen här är, vad har vi som betalningsmedel? Om vi börjar introducera e-kronan, som Riksbanken börjat utreda, vad är det för någonting? Ja, det är statligt utgivna pengar som inte har någon kreditrisk. De kan inte försvinna om bankerna går konkurs. Man börjar introducera dem lite sakta men säkert. Så kan man utvidga deras andel i ekonomin. Det som skulle hända då är att då blir betalsystemet mer och mer robust mot finanskriser. Om bankerna skulle gå i konkurs så riskerar de inte att äventyra betalsystemet på samma sätt. Och då är det ju möjligt att tillämpning av resolutionsregler och andra sätt att faktiskt låta bankerna gå konkurs och låta aktieägarna betala för det här om det skiter sig. Att man kan börja tillämpa sånt i större utsträckning. Det här kan ju bli en sakta gradvis övergång där vi går mer och mer mot att bankerna får stå på sina egna ben och inte ska subventioneras lika mycket. Och sen det här med hur mycket pengar, ja, här tänker vi att här behöver vi inte göra några ändringar alls. Ha kvar en oberoende centralbank som siktar på inflationsmålet som primärt mål. Och de styr det här. Distributionsmetod för nya pengar. Ja, här skulle man kunna faktiskt börja med att Riksbanken delar ut så kallade helikopterpengar till medborgarna, till deras e-kronkonton. När vi alla fått e-kronkonton, då kan Riksbanken börja använda det här som en ny penningpolitisk verktyg som skulle förbättra penningpolitikens effektivitet. Istället för att man måste sänka styrräntan så priserna trissas upp på börsen och bostadsmarknaden så fort man vill stimulera, så skulle man kunna dela ut direkt till medborgarna och då skulle medborgarnas köpkraft när det gäller vanliga varor och tjänster öka. Så istället för bostadsprisinflation så kan vi få det Riksbanken vill. Konsumentprisinflation betydligt mer effektivt. Det är också något som går att introducera lite sakta och gradvis. Till vem? Ja, och här kan man nu blanda ihop det här till medborgarna innebär att ingen måste skuldsätta sig. Ingen måste ta ett lån för att helikopterpengar ska komma ut i cirkulation. Så då får vi också att ju mer sådana här helikopterpengar vi delar ut till folk, desto mindre blir skuldsättningen och mindre risk för finanskriser och den saker. Så det, och till slut kan vi, om vi går riktigt långt här, kan vi komma till en situation där hela penningmängden är e-kronor och alla är utgivna utan att man måste skuldsätta sig. Och det skulle innebära 4 000 miljarder kronor lägre i skuldsättning till bankerna. Och sen det här med hur pengarna cirkulerar. Här tänker jag inte gå in med detalj. Här finns ju saker med finanspolitik hur man kan diskutera. Och sen hur de tas i cirkulation. Och här skulle jag komma in på att jag är faktiskt inte negativ till det här med negativa räntor heller. Som du har varit in. Det finns ju en ekonom som heter Silvio Gesell som var inne på det här. I tanken om ruttnande pengar. Att varor och tjänster i ekonomin, eller inte tjänster då, men varor, saker man kan äga. De ruttnar ju, de förstörs, de förslits över tid. Men det är ju inte pengar. De bara ligger där och snarare kanske ökar i värde då med ränta över tid. Och hur smart är det att ha det på det här viset? Ja, då tänkte vi att, som Silvio Gesell, att man kanske kan ha en likviditetsavgift. Det är i praktiken som en negativ ränta på konton. Och då innebär det att de som har väldigt mycket pengar på sina konton kommer att, procentuell avgift, då kommer de minska sakta men säkert hela tiden över tid. Och istället så pytsas det ut nya pengar jämt till alla medborgare via den här kanalen då. Så det blir ju en sakta utjämning över tid. Så det, om du vill ge några kommentarer på detta som avslutande. Känner någon att nu måste vi gå, så vill jag säga att det är bara att dra ut, för tyvärr har jag dragit över tiden lite. Men vill ni höra på Lars kommentarer så säger man gärna. En kort kommentar om det. Du presenterade det som en väldigt evolutionär utveckling. Så ni tänker. Slutmålet här är ju egentligen att man ska införa ett system där bankerna så att säga måste hålla 100% i likviditet mot den ingåning som vi har i bankerna. Men då kan det ju aldrig bli några sådana här bankruns, så att då finns ju likviditeten där. Och sen
så att säga ska de väl fungera då som rena intermediärer, så att om vi sparar någonting så kan det så att säga lånas ut till de som ska investera. Men man kommer ifrån den här processen med att som de kallar för kreditexpansion eller kreditmultiplikator, att så att säga, inlåningen i bankerna skapar möjligheter till utlåning. Och sen så här går det flera varv där och så får man en kreditvolym och penningmängd som är många gånger större då än centralbankens skulder. Det där är, det är inte vansinnigt, vill jag säga. Utan det finns en lång tradition av att ekonomer, alltså väldigt berömd ekonom Irving Fisher på 1930-talet som rekommenderade det här. Martin Wolf som är väldigt känd kommentator i Financial Times gillar den här idén. Det finns andra väldigt respektabla ekonomer som också tycker att det här skulle vara bra. Och så finns det väldigt många som tvivlar på det, osäkra. Problemet är väl att det är väldigt svårt att se igenom alla konsekvenser av det här. Och därför gillar jag själv den här idén med en långsam utveckling. Det som talar emot är väl att det finns ett stort värde i att vi kan låna, så att säga. Vi kan omfördela perioder. Jag är unga, så att säga. Jag är inte det längre. Men vi kan låna, så att säga, innan vi har inkomsterna. Så att möjligheterna att få kredit har ju ökat dramatiskt sen om vi jämför med 1970-talet. Och till exempel skulle det här innebära då att man stramar åt möjligheterna till krediter allt för mycket? Går det att genomföra i ett enskilt land? Vad händer då? Börjar vi låna i utlandet istället, och så får vi en stor utlandsskuld i utländsk valuta som kan vara farligt när kronan faller i värde. Så det finns väldigt många frågor där. Och om jag ska vara ärlig så säger jag att jag har svårt. Jag kan se ett antal argument för, men det samtidigt skulle det vara i slutändan en veritabel evolution som är svår att se igenom alla konsekvenser av. Så att, för mig är det väl mer närliggande kanske att arbeta med det man har försökt göra, som är till exempel kapitaltäckningskrav som har skärpts. Alltså att en bank måste ha betydligt mer eget kapital idag än tidigare för att ha en större buffert om man gör så att säga. Jag måste nog tyvärr avbryta det bara för att vi har ett seminarium som börjar om 1 minut. Jag har nog i stort sett klarat. Inte vansinnigt men ganska osäkert, men ändå intressant. Och du kommer få sista ordet här. Jag har en rad svar på grejer den här dagen, men det hinner vi inte ta upp. Men det är ingen fara. Stort tack till dig Lars för... Och sen så vill jag så här, ni får hemskt gärna skriva upp det på vårt nyhetsbrev, och det kan man göra genom att scanna den där QR-koden, eller så kan man gå in på vår hemsida